Tjena. Man tänker så här, ja, vilket mysigt ljus, vad härligt, vilken vårdag. Så kan man tro, men faktum är att idag är solen liksom ute efter mig. Fan vad det är solen, så det är så ljust ute. Det är som jag har ont överallt. Jag tror att jag har lite svårt att avgöra om det är det faktum att jag slängde mig på scen 2 gånger igår eller om jag ramlade. Det är faktum att jag ramlade på vägen hem till sovplatsen som gör att jag bara... Gud, jag kan inte stänga av den där skiten nu, fan. Jag kan ju säga att jag kommer ligga inom hastighetsbegränsningen idag. Det är inte riktigt läge att låta polisen stoppa. Hur var det här då? Jag är rätt bakis, hörru. Drack min sista öl för typ 5 timmar sedan. Så att, hur är du själv då? Gris. Nej. 110 det här. Jag får ligga i 105. Så är det ganska. Skulle vår... Vänta, upprepa det där. Berätta vart trummisen är och vad basisten ska göra. Då kanske ni tittar på den här eminenta videobloggsvinkeln och tänker så här. Men är de inte 4 i bandet? Jo, det har ni alldeles rätt. Men, basist och trummis är inte bilen för att vår underbara trummis Stefan spelar i Eskilstuna ikväll med sina andra. Fan, vad lång tid det tar på att berätta den här historien. Ta den här. Ni kanske undrar, ni kanske tänker så här, fan, brukar de inte vara 4 i The Fix? Jag har sett det i kolvideon och de är ju, det är ju massa olika rutor, men det är ju trummis är det, och sen är det en basist, och sen är det en gitarrist, och så är det en sångare. Och där sitter bara 2 killar, vad är det de gör? Just det är jag som sjunger. Det är lite kul för att jag bad dig precis ta det här lite kortare, eller hur? Kan du utberätta den historien lite kortare? Ja, precis. Så då tar vi lite kortare varianter. Ja. Börja från när du föddes. Nej. Okej, okay, ja. Ta historien nu. Yes. Ja. Men vi tar från början. Okej. Okay. 1999. Precis i millennieskiftet. Det är bara du och jag som sitter i bilen. Ja. Berätta varför. Nej, för att vi är de mest intressanta medlemmarna i bandet. Bam! Björn? Ja? Är det där man går in? Nej. Around and round and round we go until the day you... Shotgun, vilka fina killar det är. Ja, de är jättefina. De är, ja... Eller liksom... Ja, fina, jag tycker inte ligga med dem. Så här, det var så jävla fett. Jag vet inte ens om vi fångar här, om ni kommer haja när vi tittar. Men alltså... Hell yeah! Fan vad på ni är, vad härligt! We'll be right back.
Snickersgurken, han bara. Kan jag även kalla snickersgurken? Alltså, jag äter inte så mycket snickers, men jag vill säga snickers! Lugna ner dig! Det är jag som har snickers!